Vad är det som gör att du gillar gammal tv så mycket? För att jag tycker att gammal tv är lite bättre än ny tv. Lyssna på Spotify, iTunes och Acast. Får jag be om största möjliga tystnad. Unna er en riktig cirkusföreställning. Kom till Cirkus Scott. Ring oss 08-6600-200 eller faxa 6600-955. Heard how a man like you come to be a son to me. Wow, that's easy! Se Paul Newman i filmen Vildast av dem alla. Nya bio ikväll 21.00. Se Tom Hanks i vår serie Dödspolare. Who are you and how did you get in here? What are you doing? I don't know, but I know what I'm doing. Dödspolare, torsdagar 20.30. Spänning och dramatik i vår agentserie på farligt uppdrag söndagar 21.00. Gilla spel och tävlingar. Nu kan du testa din skicklighet genom att tävla på några av våra fantastiska spel. Slå upp sidan 555 på din text-tv så berättar vi mer om vilka otroliga priser du kan vinna. Robin Hood, Prince of Thieves. I sommar, endast på Filmnet Plus. Sommarens nio bio här på TV5 Nordic. Riptide Strandsnutarna, fredagar 20.00 och söndagar 22.00. Zombie i Vietnam, här på TV5 Nordic, lördagar 22.30. Vem tar vem i TV5 varje måndag klockan 20? Och då ses vi.
Vem tar vem? Presenteras av Felix. Felix gör det goda godare. Komediserien Skilda typer, torsdagar 20.00. Som hela sommaren på TV5 Nordic. Philips videoband presenterar dramatik, svek, erotik, skräck, hetta, galenskap. Nio bio varje kväll klockan 21 i TV5 Nordic. Kryp upp i soffhörnan, fram med popcorn och på med pyjamasen. Snart börjar filmen.